Ja, förra gången som Borlänge mötte Skövde på borta i så var det förlust med 4-2. Idag var det samma siffror fast i Borlänges favör när man vinner med 4-2 istället hemma. Mikael Hansson, två mål från din sida här i tredje perioden gjorde att ni såg till att vinna den här matchen. Stort grattis! Tack så jättemycket. Det var väldigt skönt. En bra genomförd match som oss tycker jag. Ja, första perioden, ni kommer ut hårt, får powerplayen efter ett par sekunder och gör 1-0 och får bygga vidare lite grann och ha en 2-0-ledning efter första. Mm, absolut, det är ju en perfekt start som man egentligen alla lag vill ha på en match. Det är inte varje match det börjar så det var bara att ta vara på det där. Ja, sen kom Skövde tillbaka. Kändes som att matchen mot Mariestad kanske satte isen i måndag så lite buss upp och tog tag i det. Kom tillbaka till 2-2 här och sen så är ni tillbaka i styrkan här i tredje igen och med dina två mål så ser ni till att vinna den här matchen. Mm, absolut. De började komma in där i andra men jag tyckte ändå vi tog tag i det bra. Det var 2-2 men vi fick ingen panik för det. Det var bara att köra på så det var aldrig panik i laget ändå tycker jag. Ja, ditt 3-2 mål där, har du gjort något svårare mål någon gång i din karriär? Det var rätt öppet där. Ja, helt klart. Det är ett av de enklaste. Men jag hade exakt likadan mot Surahammar borta faktiskt. Så det har hänt förut den här säsongen. Ja, det var ju näst sista hemmamatchen här. Två matcher återstår av grundserien. Det är Lindlöven hemma på söndag innan ni avslutar borta mot Forshaga. Skönt att komma tillbaka på vinnarspår också här på hemmaplan. Mm, helt klart. Det är en sak vi vill vara. Starka på hemmaplan. Så det är bara att bygga vidare på det. Och senast borta mot Linden så var det ju 0-2. Där var det ju starkt försvarsspel och Alexander Johansson längst bak där. Så två raka segrar här nu inför slutspurten. Absolut, det är precis så som vi vill ha det. Det var många gubbar borta förra matchen. Men alla som kom upp från J20 gjorde det riktigt bra. Så det var bara en kämpainsats som gick vägen. Och idag är det väl första gången på många matcher som ni får spela med fyra linor. Tycker du att ni tuggar i bra då? Ja, betydligt enklare. Man får lite mer luft under matchen och man känner att man kan driva på själv mycket mer än annars då. Man känner ibland tar energin slut men mycket enklare på fyra lines. Hur går tankarna nu här med de här två avslutande matcherna ska jag säga inför Allettan som stundar efter jul? Det är inga frågetecken från oss. Vi ska vinna bägge så vi kommer in med en bra känsla efter jul här. Så vi ska vinna. Får vi gratulera till segern, dina två mål och att du blev matchens lirare idag. Tack så jättemycket.